Parador. Onu TDP de burada. Dışarıda. Ha, burada. Bu böyle değil. Tamam. Det kommer en bakom, det kommer en... Nej, det är, ni är borta alltså. Lootkåta jävel. Ja, jag såg den, men den var sämre än den jag hade. Du, det har var lite.
Måste inte komma och skjuta på den som lutar. Nej, precis. Vad jävlar. Ja, men jag tror fortfarande den som är sämre än min. Ska se. Eller snart. Där ja, snyggt. Så behöver ha en västja. Ah, titta ju inte. Ja, de håller sig busy där ute. Ja, jag vet inte vad fan ska jag göra. Jag tycker det låter helt fantastiskt bra. Två credits. Ja, jag behöver inte ha mer just nu. Nej, men jag kan ju åka och skjuta folk kan jag göra. Vad har jag för... Det är ett ränkningsbil. Ja, jag tänkte att jag hade vapen redan. Utkanten av den gröna cirkeln kan du. Har ingen armor kvar. Men kör då biljärn. För. Ja. Det är då, nej. Ja, har vi tur så har de inte tagit västarna här. Det hade de gjort. Ja, det är bra, nu kan jag få släppa bilen. Nej. Ett hack till. Så det där är alltså, fy fan.
Oj, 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 oj. Till då, din mupp.